sedan dess moderna begynnelse. Adam Smith pratade om ett fritt system där varje individ var fri att sköta sina egna affärer så länge som man höll sig till rättvisan, inte störde andra människor och var fri att använda sina talanger, sitt kapital för att konkurrera med vem som helst i samhället. Fredrik Basiliat, en ekonom på 1850-40-talet, han beskrev en naturlig ordning med en ekonomisk harmoni där alla individer var fria att, så att säga, göra utbyten, frivilliga utbyten med vem som helst. Och det enda rättmätiga sättet att använda våld, det var för att hindra människor att, så att säga, kränka ens frihet eller egendom. Så det var ju ganska tydligt att självklart att de här ekonomerna så att säga, ville prata om ett fritt samhälle eller en fri ekonomi. Och det var för att de ansåg att det här var inte bara ett ekonomiskt bra system, utan de ansåg att det var även ett moraliskt bra system. Så de första tidiga ekonomerna som pratade om det fria samhället, det var personer som Adam Smith som grundlade den moderna nationalekonomin och antagligen som en liberala ideologer som försökte försvara sin politik genom att göra en analys av hur det fungerar dagens samhälle och hur det skulle fungera ifall det blir bättre. Så på det sättet så skapar modellen tanken om som ska bestämma det, och det är ju de som vill ha det samhället som så här, ska bestämma ungefär vad det innebär och vad det innebär med ett fritt samhälle med, eller fritt samhälle. Men det finns ju tvister, till exempel är patent en del av den individens negativa frihet? Har man rätt att hindra andra människor från att ladda ner musik som finns på nätet och sådana frågor? Så det är inte helt klart. Men överlag så kan man ändå definiera det här samhället som ett samhälle där den privata äganderätten är oinskränkt och där man har fri kontaktsrätt. Man kan ingå vilket kontakt som helst med vem som helst. Så. Och det här synsättet, den här idén om hur en ekonomi fungerar, har funnits som en modell bland ekonomer sedan dess. Och nu är det så att alla ekonomer, eller inte ens många ekonomer, har varit för att införa en sånt här ekonomisk styre. Adam Smith, som ändå talade om naturlig frihet, han ansåg att staten borde ta ut skatt för att upprätthålla så att säga, ett bra vägnät, bygga broar och bygga hamnar som han trodde att den privata marknaden inte skulle kunna producera speciellt väl. Och det skrev han samtidigt som det var en stor produktion av privata vägar i privata vägar och kanaler i England under den tiden. Men sedan efter honom så har fler och fler ekonomer hållit sig till laissez-faire-principen som ett rimligt utgångspunkt för att analysera hur en ekonomi fungerar, ge vissa råd så här, ungefär hur så att säga, politiken bör fungera, men de har den princip, men de har väldigt många brister, det finns många problem och därför så finns det en mycket bättre alternativ, och det är ju den reglerade ekonomin, den blandekonomin, den typ av samhälle som vi lever i nu. Men vad säger då dagens nationalekonomer om laissez-faire? Vad har de att säga om det samhället? Är det bra? Är det negativt? Hur mycket är det sämre än dagens system? Vad finns det för brister? Vad finns det för fördelar? Och som med ekonomerna i England under 1800-talet så är de flesta stöttar inte laissez-faire.
utan de menar att det har många brister och ja, det behöver regleras. Men inte desto mindre så är oftast utgångspunkten bland nationalekonomer att man börjar med det fria samhället, ser hur det fungerar, vad finns det rum för förbättringar som skulle snart genomföra. Men i grund och botten så är de flesta ekonomer positivt inställda till liberalism av vad skulle vi säga, typ lite mer liberala än Folkpartiet skulle jag kunna säga. Väldigt mycket mer liberala än Folkpartiet. Så de flesta är kanske säga socialliberala teknokrater. Så att man vill ha en välfärdsstat och vissa regleringar. Men vad är det då de säger? Vad är det då de säger gör så att säga, en fri marknad bra? Och argumentet för det har summerats av ekonomen Gregory Mankiw, som har skrivit den mest populära textboken inom nationalekonomi idag, där han säger att det finns alltså att han presenterar 10 principer för hur ekonomer tänker, och en av de principerna är att ekonomer menar att en fri marknad fungerar bra i det generellt sett. Varför gör den det? Jo, han ger 3 anledningar till att den fungerar ganska bra. Och den första av den kallas för det fundamentala, eller det första välfärdsteoremet. Och den säger att när det är fritt utbyte så kommer varor och tjänster att gå till de människor som vill ha dem helst. Marknaden producerar då de varor som kunderna vill ha. Det här är ungefär samma tes som Adam Smith sa när han sa att när han la fram argumenten för att marknaden tillfredsställer kundernas önskemål. Det andra argumentet som finns för fria marknader är att under konkurrens så kommer företag i regel att producera till den lägsta kostnaden för en viss produkt. De företag som inte kommer att kunna producera en viss vara till den lägsta, med den bästa teknologin, med den bästa organisationen, de kommer att bli utkonkurrerade. Och därför så tenderar priset på marknaden att gå mot kostnaden. Och kostnaden då för samhället, att man ser att när så att säga, någonting produceras så måste företagaren ta hänsyn till andras preferenser om hur olika resurser i samhället ska användas. Så att de som hyr ut den här salen har fått så att ta hänsyn till vad bäst kan man använda så att säga, det här utrymmet till. Vad bäst kan man använda helt, alltså inte bara det här rummet utan det här rummet i staden, den här klätten. Är det bäst att använda den här för att folk ska kunna komma hit och hålla föredrag, eller så kanske det är bäst att vi ska ha ett köpcenter här eller någonting. Och det här är så att säga, den tredje principen. Att det är samspel som uppstår mellan individer som försöker få de, så att säga, när resurser och tjänster, eller varor och tjänster, går till utbyte mellan individer och de rör sig mot de individer som helst av allt vill ha det. Och när producenter så att säga, minimerar kostnaden hela tiden så uppstår ett prisnätverk som i en mening är optimalt, och alla typer av regleringar, alla interventioner i marknaden gör att när människor agerar så kommer de inte att ta hänsyn till andra människors önskemål lika väl som när det är fri konkurrens. Så om till exempel det skulle vara en prisreglering på vatten som gör att vatten blir mycket billigare nu, så kanske inte vatten är ett bra exempel för ingen som tänker på kostnaden för det. Men om man skulle ta exempel att man skulle ta reglera priser för på smör som i Norge. Ja, så kommer det om man till exempel säger att men smör det får inte kosta mer än 15 kilo. Ja, vad händer då? Jo, alla företag som så att säga, producerar smör för den dyrare summan, de blir utslagna ur marknaden och vi får brist på smör. Ja. Så, det här är vad ska vi säga, 3 vanliga argument som de flesta ekonomer erkänner. Så att säga,
det här, de stämmer så leder det till en bra resursallokering. Men de flesta ekonomer menar, de flesta, alla ekonomer menar att ja, visst, under de förutsättningarna, nämligen att folk är välinformerade, de är rationella, utsätter inte andra för externa effekter, då visst, då är det här fungerar systemet bra. Det skulle även fungera perfekt. Men eftersom världen inte är perfekt så fungerar inte det här perfekt heller. Och då kommer de här marknadsmisslyckandena som ekonomer talar om, då används det som en grund för att säga att ja, men nu finns det de här marknadsmisslyckandena och därför så kanske staten behöver gå in och reglera marknaden. Några av de vanligaste exempel på marknadsmisslyckanden som används för att få ut det här argumentet, det är först det är monopol, offentliga varor, externaliteter, informationsasymmetri och en orättvis fördelning av resurserna i samhället. Jag tänkte gå igenom dem ifall jag tog upp lite snabbt. Monopol. Någon som har läst något på det här? Alla känner igen den här utbud, efterfrågan, prisarna här, det är kvaliteten som producerar på marknaden. Ta nu, det är lite lugnt här. Det här ska jag säga, modellen inom nationalekonomi för nästan alla firmor. Vad den visar är att vi har en efterfrågekurva och vi har en, man kan säga att det är en utbudskurva, men inom neoklassisk nationalekonomi så bestäms utbudet på kort sikt av vad kostnaderna är för att producera någonting. MC står för marginalkostnad. Och den här strecket här, den säger att även om efterfrågekurvan är här, så kommer företaget inte att bry sig om den. För när, så att säga, när man är här och man producerar så mycket till det priset och sen producerar mer, då kommer, så att säga, nästa kund inte vara villig att betala lika mycket som den första kunden för en vara. Och det innebär att man kommer inte kunna sätta det priset. Eller man kommer inte kunna sätta ut, för den här kunden så kommer man inte kunna sätta samma pris som när man producerar så mycket. Utan man sätter då ett pris som är lägre. För den här kunden får betala ett lägre pris när man producerar så mycket. Och därför så kommer den egentliga riktiga efterfrågekurvan att se ut så. Jag ska försöka vara lite kort här. Vad den här säger i slutändan är att man kommer att producera så här mycket till det här priset, och det innebär att företaget borde ha producerat så här mycket till det priset, för när de så här höjer priset och minskar utbudet, då tjänar, så att säga, de mindre på det än vad, eller de tjänar mindre på det än vad samhället förlorar på det. Ja. Och i regel så innebär den här modellen att alla företag i landet idag är ineffektiva. För det här gäller inte bara för monopol. Det här gäller för alla företag som har en nedåtlutande efterfrågekurva. Alltså, för varje företag där för varje marknad där ett företag kan, så att säga, höja priset på sin produkt genom att minska utbudet, då får man den här effekten. Och det är ineffektivt. Det är negativt. Så. Kan du ge något exempel? McDonald's och Burger King.
vad det handlar om är att när så att säga, när det inte finns perfekt konkurrens, när man inte så här kan så här, om man går till något ställe, om man går till 7-Eleven och ska köpa ett godis och man inte har någon så här direkt konkurrens som kan stå bredvid och säga till en att ja, men nu ser vi här att du kan köpa den här för 10 kronor styck. Men det är så att marginalkostnaden, alltså kostnaden för att producera den här chokladkakan är egentligen 9 kronor styck. Men eftersom det inte finns att säga någon så här super snabb konkurrens här, så kommer det alltid finnas en möjlighet att om man höjer priset lite grann så kommer man inte tappa sina kunder för det. Man jämför den här modellen mot en annan modell där om något företag höjer sin pris på en produkt bara lite mer än vad kostnaden är för att producera det, då får ni inga kunder alls. Det är vad nationalekonomerna menar med perfekt marknad. Perfekt konkurrens. Och de menar att vad jag fick lära mig i Handelshögskolan här, det var att det här, en perfekt marknad har man för så här, vissa marknader för vete. Så, ja. Men sen så jag vet inte riktigt så här hur allvarligt ekonomiskt ser på det, för det verkar vara uppenbart att ja, det är så här det är, och ja, allting i marknaden innebär en liten ineffektivitet för att människor inte är altruistiska. Om människor vore altruistiska så skulle inte det här uppstå, utan då skulle de vara duktiga och så att säga, producera här. Jag tycker själv att modellen är felaktig. Så jag har inte satt min så mycket i den, varför de flesta ekonomer som så att säga, det här är inget problem att säga att marknaden beter sig som de vore perfekt. Ett annat problem med så att säga, en fri marknad, det är offentliga varor. En offentlig tjänst har två speciella egenskaper. Den ena är att om man konsumerar den här varan så hindrar man inte andra från att konsumera den här varan. Som att ha det. Oftast när man är ute och, till exempel, om de ska ut och segla, så hindrar man inte andra människor från att vara ute på havet och segla. Det är fritt, det finns inget, det är inte för många människor på havet att man ska kunna utsegla. Den andra egenskapen för en offentlig vara, det är att man kan inte hindra folk från att konsumera den. Så länge som så att säga, det är fritt för vem som helst att kunna ta sig ut på havet med en båt, så kommer havet, så länge som det inte blir allt för många människor på havet, vara en offentlig vara. Alla kan konsumera den, och ingen störs av någon annan konsumera den. Samma sak med solen, alla kan njuta av att gå ut och sola, och ifall någon går ut och solar så hindrar inte det någon annan från solen. Ett vanligt exempel inom nationalekonomi är fyrar. Om man bygger en fyr så att säga, som hjälper skepp att se upp för red, så kommer alla skepp ute på havet att kunna dra nytta av fyran. Och man kommer som fyrskötare inte kunna hindra någon från att ta nytta av detta. Och därför så har, just av att man inte kan hindra någon, så har ekonomer, neoklassiker, sagt att detta är ett stort problem för fria marknader, för ingen kommer att ha incitament, ingen kapitalist kommer att ha incitament att producera sådana här varor. För att om till exempel en fyr blir producerad, så kommer, och om man frågar folk om man vill betala för den här, och man ska betala för det, den är byggd, du kan inte hindra mig, jag har inget skäl att göra det. Och samma sak gäller med ett annat vanligt så här, en annan så här vara som marknaden inte kan klara av att sköta, ett militärt försvar. För att det är samma sak, samma problem där, att
varje så att säga, litet, alla personer som bidrar med att bygga upp ett försvar bidrar med så lite att deras påverkan av om det blir byggt eller inte är försumbart. Så man ställs inför valet att antingen bidra eller inte, och det påverkar inte om det blir byggt. Så därför blir det byggt. Och vi har inte privat och militär. Är det här som är. Samma sak gäller det här för röstning. Folk borde inte rösta enligt ekonomer för att man påverkar inte valet. Det tredje stora, eller det här största argumentet som används mot privata marknader, och det är externaliteter. Och de innebär att jag gör något, och som en bieffekt av vad jag gör så får någon annan nytta, eller jag blir lidande av mitt agerande. Om jag har ett hus som jag har gjort väldigt fint och det är välmålat, jag har skött träden väl, så kommer folk att gå förbi där och tycka att det är trevligt. Ja, fint hus. Om jag däremot, då skapar jag en positiv extern effekt. Och det är en positiv extern effekt för att folk tar inte betalt för det. Om så att säga, jag kunde säga till folk att du får inte gå förbi här eller du får bara njuta av mitt hus om du betalar mig för det. Då skulle inte den här externa effekten fungera. Det skulle inte finnas. Motsatsen, en negativ extern effekt, det är när jag har inte skött mitt hus. Det är fult och folk som går förbi de stör sig väldigt mycket på det. Och i det fallet så borde de kunna gå till mig och säga jag vill ha pengar dig för att jag har fått se ditt fula hus. Och då skulle jag vara tvungen att ge till dem för att marknaden skulle bli effektiv. Det här är ganska rimligt faktiskt, för att om alltså man verkligen visste vad människor var villiga att betala för att slippa se fula hus och se fina hus, då skulle så här, och folk fick pengar för att hålla sina hus fina, då skulle det finnas ett incitament för alla husägare att se till att husen blir fina. Och eftersom så att säga, och då skulle det handla om att det skulle finnas en kostnad för dem att göra huset fint, det skulle finnas en efterfråga på det. Och då skulle de göra huset fint ifall kostnaden är mindre än efterfrågan. Så problemet som de lägger upp här är att vi lever i en värld där folk inte sköter sina hus tillräckligt väl. De sköter lite, men de skulle sköta ännu bättre. Om externa effekter kunde internaliseras, som man säger, så att vi kunde mäta det vart folk tycker om det i huvudet. Det fjärde problemet är informationsasymmetri. Försäljaren vet en del av varan man säljer, men köparen vet inte lika mycket. Eller säljaren vet vad priset på andras varor är, men köparen vet inte. I de här omständigheterna så kommer företaget att ha ett visst övertag över konsumenten och kommer att höja i många fall priset på varan mer än vad kostnaderna är. Och det leder också till en ineffektivitet. Det femte marknadsmisslyckandet kallas ett marknadsmisslyckande, men det är egentligen inte ett marknadsmisslyckande. Det är att många ekonomer anser att fördelningen i samhället är dålig. Vi har för många som är rika och vi har för många som är fattiga. Så inom ekonomi så talar man om att det finns en tvist. Man får välja mellan att ha ett så effektivt ekonomiskt system som möjligt, och man får välja mellan att ha ett rättvist eller rättvist, ett socialt rättvist system som möjligt. Så de menar att om vi bara hade mer jämlik fördelning av resurser så skulle det vara bra. Och det är bara en åsikt egentligen som de flesta ekonomer har, men många hanterar det som om det vore ett problem av samma typ som de andra problemen. Men det finns också en mer intellektuellt så att säga, stark grund för det, och det är det andra välfärdsteorin som säger att givet den fördelning av resurser som finns i början av tiden, så att säga, antingen kan vi ha de resursfördelningar som vi har nu, eller så går staten in och så att säga, tar 10 kronor från er och ger det till mig. Och efter det så skulle ekonomin fungera lika effektivt som om det inte hade skett. Eller tvärtom, jag ger bara 10 kronor till er. Så då menar man att eftersom ekonomin
skulle vara lika effektiv beroende på hur man fördelar resurserna. Om man bara gör det en gång, då kan man ju lika gärna fördela resurser så att det blir rättvist. Även ungefär argumentet. Ja. Och det här är de vanligaste marknadsmisslyckandena. Det finns andra, men det finns inte riktigt samma enighet bland ekonomerna om att de är allvarliga. Så det här är väl de här fyra marknadsmisslyckandena är de som är mest allvarliga bland enligt de flesta nationalekonomer. Och en nationalekonom har sammanfattat läget så här. Bradley Long, han skrev på sin blogg så här. Vi vet allihopa att marknaden är en fantastisk decentraliserad mekanism för att allokera resurser och reglera sociala aktiviteter. Om externaliteter är små, om skalfördelar generellt sett minskar och om vi är nöjda med fördelningen av resurser och den maktstruktur den ger upphov till. Så, det är generellt sett. Fri marknad är bra, men det finns uppenbara problem med. Och implikationen är att de måste rättas till med staten. Så under 1950-70-talen, så när nationalekonomer forskare så här, försökte hitta problem med marknaden, vilket var ganska lätt, för det låter ganska uppenbart att de saker jag nämnt upp är, de finns överallt på marknaden, eller? Ja. Så vad de då kom fram där var att ja, det finns marknadsmisslyckanden. Därför så måste staten komma in och reglera samhället. Och den idén finns tyvärr fortfarande kvar bland vissa nationalekonomer. Men det är ett logiskt felslut. För vad de säger i princip är att okej, vi har ett imperfekt system. Och enbart för det inte är perfekt, så ska vi byta ut det, eller ändra lite, med ett annat imperfekt system. Men det är inte uppenbart att ett sånt byte till ett annat, eller möjligtvis sämre system, faktiskt skulle vara bra. Min poäng här är alltså att från grunden, om vi tar från början, nationalekonomer menar att i grunden så är en fri marknad bra. Den ser till så att det produceras saker som folk vill ha till bra priser, så att säga. Men eftersom det finns en massa problem med den, informationsproblem, offentliga varor produceras inte och folk så att säga kan ge ut negativa externaliteter som skadar andra, då finns det en grund för att staten ska gå in och komma och reglera. Men staten, man kan inte rättfärdiga staten enbart utifrån det perspektivet. Man kan inte bara säga att eftersom någonting är imperfekt så ska någonting annat imperfekt rätta till det. Och det är också erkänt av ekonomer att det politiska systemet är inte perfekt. En undersökning av nationalekonomer i USA ledde fram till resultatet att de flesta var väldigt skeptiska till det demokratiska systemet där. De ansåg att det fungerade ganska dåligt. Och vanliga skäl till att man anser det är att staten som institution lockar till sig särintressen som så att säga utnyttjar statens makt för att gynna sig själva på bekostnad av alla andra. Alltså att den politiken som förs är i många fall till för mindre intressen som staten inte till för allmännyttan. Ett väldigt klart exempel på det är företag som så att säga får skyddstullar så att deras industri skyddas och att konsumenterna då måste betala högre priser för de varorna. Andra exempel är när företag får direkta stöd, bidrag från staten. Men det finns också så här andra exempel när majoriteten vill ha en viss politik, men på grund av att majoriteten inte är välinformerad, de har inte perfekt kunskap inom det politiska läget, lika lite
har den inom marknaden, så kommer de att, så att säga, kunna bli lurade, eller de kommer att vara felinformerade, de kommer att inte veta om vilken politik som är den bästa. Och därför så kommer man kunna ha politik som, jag skulle ta FRA-lagen, man kan inte lita på att politikerna lovar vad de säger. Säga att vi inte ska låta Säpo ta hand om det här, vi ska inte låta Säpo använda FRA, säger man ändå, men så nästa dag så säger man att man ska tillåta det. Så inom nationalekonomi säger man att det finns minst, eller ja, vanliga fel med staten är just det här första då. Väljarna är inte informerade om bra politik. De flesta har inte heller tid att lära sig om vad som är en bra politik. Att gå och rösta påverkar inte resultatet. Så det finns ingen så här större motiv för någon, eller det är inte något speciellt rimligt att säga till någon att du tycker att du ska förbättra politiken. Ja, men då tycker jag att du borde ta och läsa på om vad andra människor och vad forskare tycker är en bra politik. För att om man ska göra det i grund och botten så tar det väldigt lång tid och det ger inget stort resultat. Ett annat så här problem med staten är att särintressen kommer att ha en möjlighet att gå samman och få igenom en politik som majoriteten inte vill ha. Så om vi tänker oss att vi här är en demokratisk församling och vi ska rösta igenom ett förslag. Om jag så att säga har ett förslag som bara jag vill ha, då kommer inte jag att kunna få igenom det förslaget om alla skulle rösta om det. Det blir nedröstat. Men om ni alla har varsitt förslag, så ni var för sig anser att det här är bra, det här gynnar mig. Men om man tar förslag för sig och låter det gå upp till omröstning, så kommer det inte att komma igenom. Då kan vi gå samman och säga till varandra att jag vill rösta på ditt förslag och du röstar på mitt. Samma. Vi röstar på varandras förslag och kommer att då kunna komma fram till en politik som, så att säga, vi vill ha, men som helheten inte vill ha, eller majoriteten inte vill ha. Ett tredje problem med staten är att även om vi antar att folk så att säga, är väl informerade, eller om folk är väl informerade om politik och de har största motiv att bara få fram en politik som gynnar de flesta, allmänheten, eller alla, så kommer det finnas stora problem med att beräkna om de här marknadsmisslyckandena och försöka säga vilken är den optimala politiken för att åtgärda de här problemen. Då måste man även där samla in en massa information för att exempel på negativa externaliteter. Ett vanligt exempel är avgaser. Att jag så här, kör bil och släpper ut avgaser, det är en kostnad tillsammans med alla andra som släpper ut avgaser. Det är en kostnad för luften i staden blir något sämre. Och om det är så att folket vill så att säga, ha lite bättre luft och är beredd att betala för det, då är förslaget från ekonomer att man ska införa en skatt på en viss summa för att minska bilkörning i stan. Men vad är den optimala skatten för att minska bilkörning? Det finns forskning som visar att i många fall när staten genomför så här beskattningar, så är det inte grundat i någon kostnadskalkylering om vad som är bäst, utan det är bara ett sätt för staten att få in pengar. Så det finns informationsproblem både på marknaden och i politiken. Så, om man kan sammanfatta så kan jag säga att i grund och botten så nationalekonomer är ganska väl inställda till socialliberalism. Ganska relativt fria marknader, men viss reglering. Men i det perfekta läget så fungerar en fri marknad perfekt. Det fungerar alldeles klart. Det fungerar bra. Men med de så att säga, problem
problem som finns i världen så fungerar det inte perfekt. Men vi kan inte säga att staten borde gå in och reglera för att vi sämre problem att använda staten. Och här så kan jag säga att de flesta ekonomer skulle vara överens om den här analysen. De säger ja, du har rätt. Men det är antingen så att problemen med staten är större eller mindre än problemen med marknaden. Och därför så finns det ett väldigt stort brett av vad ekonomer har för åsikter i de här frågorna. Så vissa ekonomer skulle säga att ja, visst, informationsproblemen är på marknaden är av en helt annan karaktär än de som är inom politiken, och därför så måste vi, så kan vi lita mer på politiken än på marknaden. Och tvärtom. Och det är inte, utifrån det jag sagt nu så är det inte uppenbart om vilket system som är bäst. Och därför så när man försöker då avgöra vilket system som är bäst, så ja, då får man ju forska. Man gör empiriska undersökningar. Man kollar så här, är det så att den här regleringen ger bättre välstånd än någonting annat. Och när man gör sådana här undersökningar så är det oftast BNP per capita som man mäter. Som att man tar alla typer av regleringar, alla typer av institutioner och försöker jämföra dem med jo, hur bra gick det här jämfört med BNP. Och det är ungefär det vanligaste måttet. Men, ja. Och om man inte använder BNP så använder man någonting annat som effektivitet inom en viss industri, hur billigt någonting är, vad händer med priserna och dylikt. Så nu tänkte jag ta och diskutera lite av forskningsområdet som det ligger till idag i dagsläget. Och vad jag gör då är att jag kikar på de artiklar som har kommit till i fyra journaler. Det är Journal of Economic Literature, Journal of Economic Perspectives, Economic Policy och Econ Journal Watch. Och vad som är intressant med de här journalerna där ekonomerna publicerar sina artiklar är att de försöker ge en översikt över forskningsläget och även en översikt av vad så att säga åsikterna om politik är inom ekonomi. Och jag har kikat på de senaste 15 åren så det är relativt uppdaterade åsikter som ni kan höra. Ett problem är ju att när så att säga ekonomer är överens om någonting så lär inte det finnas mycket forskning om det. Och det finns inte så starka incitament att göra en sammanfattning av det. Så därför så, till exempel, jag har inte lyckats hitta någon artikel som undersökt om, så att säga, om centralbankerna är positiva eller negativa i de här journalerna. Det finns i andra journaler, men jag har bara kikat på det här för att få en blick på vad mainstream-idéerna är. Så, och det finns två typer av artiklar som jag tar upp. Den ena är bara en genomgång av vad ekonomer tycker. Så att man har till exempel ringt runt, skickat e-mail till ett antal ekonomer och frågat om vad är din inställning i den här frågan. Och en annan typ av artikel sammanfattar så att säga, litteraturen i området. Den tar upp de flesta, förhoppningsvis, artiklar som har skrivits, säger vad de andra ekonomerna har kommit fram till. Så, och jag kan börja med vad forskningsläget är om den keynesianska politiken. Är någon som inte är bekant med keynesianismen här? Ja, jag berättar om vad den keynesianska politiken är. I grund och botten så säger den att när det finns konjunkturnedgångar så finns det resurser i ekonomin som inte används. Folk blir arbetslösa. Industrier så att säga skär ner på produktionen. Det är negativt såklart. Och då frågar, kan man förbättra det på något sätt? Och den keynesianska idén är att ja, om staten så att säga spenderar pengar så kommer fler människor att sätta sig i arbete. Och när fler människor sätter sig i arbete så kommer även de ha mer pengar att
spendera för. Och det ger en ripple-effekt. Så att jag köper någonting. De som får pengar av mig kommer att använda pengarna för att köpa någonting annat. Med tillväxt i samhället. Och de fyra studier som är gjort på det här området talar, tre av dem talar för att ja, mer ekonomisk frihet ger mer tillväxt. En studie säger kanske, det verkar finnas en bias i publiceringen här. Vi kan inte vara helt säkra på resultatet. Så. Och jag säger, återupprepar det igen, att det här ger en bild på vad de flesta ekonomer anser i vissa frågor. Men forskningsområdet, det finns inte sådana här undersökningar i alla områden. Och att man inte gör vissa, så att säga, sådana här undersökningar för vissa frågor visar inte så här att det blir oklart vad den egentliga åsikten är bland ekonomer där. Men överlag så är de flesta ekonomer för ett nuvarande blandekonomi. I många fall så är de väldigt annorlunda åsikt än de flesta människor, och generellt sett så talar de för en liberalisering. Tack. Som liberal lutar sig mot ekonomi, om det är så, som sprider, är det taktiskt sett bra för oss liberaler att tala om annan lutar till ekonomi med tanke på att det är så sprid bild och bland ekonomerna? Jag tror att just för att det är en spridd bild så tar det mer för de personer som vill använda, ska säga, moraliska argument som inte flyter sig på utilitaristiska, konsekvensaktiga argument. Om man säger det att jag vill ha rättvisa, eller som att okay, jag vill ha rättvisa och svaret att alla ska ha lika rättigheter. Och någon säger att ja, men nu är det faktiskt bra för ekonomin att tillåta människor att ta droger. Droger var kanske det bästa exemplet, men det verkar tala för att man ska liberalisera. Men om vi tar läkemedelsfrågan. Om det visar sig då att vi har, så att säga, ekonomerna är för nuvarande systemet, men om det finns en ganska stark röst för att vi borde liberalisera, då borde ju alltså de som förespråkar det här systemet med konsekvensargument bli väldigt mycket mer osäkra på sin politik. När man väljer så här politik i vanliga fall så gör man det väldigt lätt. Man har ingen så här lång undersökning av alla konsekvenser av politik, utan man så här kan bara, man väljer sin politik och hittar anledningar till att stötta den efteråt. Och om det är konsekvensargument och så här forskningen är delad, då borde det ge ett svagare stöd för en reglering. Om energimarknaden lyfter mig ofta fram som ett exempel på något sätt. Både ett misslyckande av en avregering, privatisering och att det är ett område där man inte har monopol men oligopol. Och att det här situationen vi har idag är ungefär att de som producerar elektricitet i princip kan bestämma sinsemellan vilka priser de ska ha, och konkurrensen fungerar inte. Nej, men den fungerar ju av ganska klara anledningar. Staten har begränsat produktionernas kärnkraft. De har satt begränsningar på vattenkraft. Så utbudssidan är ju
sönderreglerad. Det är ju, och utförsäljningen av elnätet. Det är inte en, vi ser ju inte en så att säga fri marknad här. Utan vi ser som ett misslyckad avreglering till viss del. Så alltså det som är problemet där, det är ju att de flesta tror att det har varit en total avreglering. Och att de inte ser på de effekter som, alltså som regleringarna ger. Så att om det inte hade varit några, om det hade varit så att säga, öppet, även om man kanske hade viss kontroll på det, öppet för att bygga upp kärnkraftverk, då hade ju så att säga då hade ju fler gjort det eftersom vinstmarginalerna är så höga där. Men om man då har den här situationen att det är svårt, eller man får inte bygga nya kärnkraftverk och det är svårt och svårt att etablera ny vattenkraft, och så har man då de andra energislagen som på ett sätt är dyrare, det blir som svårare att producera till lägre kostnad. Vore det då bättre att det finns ett behov av att regera för att undvika att de här bolagen får ut övervinster? När det gäller så här, vad man ska göra i en situation när det är reglerat och så här, hur ska man kunna förbättra om vi inte kan så här gå mot total frihet direkt eller mot det på lång sikt, utan men vi kommer att ha systemet ett ganska bra tag framöver, men det fungerar dåligt nu på grund av regleringar. Vad för nya regleringar kan vi ha för att förbättra det? Då har jag faktiskt ingen aning. Men det är ungefär där som de flesta ekonomer verkar ha debatten idag. Att de flesta sitter inte och diskuterar hur fördelarna med frihet jämfört med regleringen. De sitter och diskuterar fördelarna med reglering A jämfört med reglering B. Så kan vi ha ett makroprudentialt perspektiv för centralbankerna, eller ska det vara mikroprudentialt som en artikel diskuterar. Så jag vet inte. När det gäller just bankerna, vilket som jag tror att det är få ekonomer som till exempel ifrågasätter, som hörs i debatten i alla fall, som ifrågasätter den idén om att bankerna är för stora för att falla. Det vill säga om man lät en affärsbank gå i konkurs, så skulle det vara en stor välfärdsförlust. Det verkar vara det dominerande perspektivet. Jag vet inte vad de flesta tycker om det. Men det finns, alltså jag kollar ju på nätet, Econtrox host, vad heter han, Russ Roberts, han har bjudit in många ekonomer och frågat dem, ställt frågan, var det bra att baila ut de här bankerna? Fanns det det här problemet, fanns det verkligen som de påstod? Och jag kan inte minnas något fall där någon klart har sagt att ja, det var verkligen akut läge då. Vi behövde gå in och köpa upp dessa banker. Ge dem kapital. Men jag har inte helt bra minne om det. För det var något ett år sedan som jag lyssnade på de intervjuerna. Men många ekonomer klagar i allmänhet på debatter. Så i den gamla media är inte speciellt bra. Så här är ett sak som vissa ekonomer har klagat på. Det är att när man har en fråga om det är bra med högre tullar, så tar man en som är för och en som är emot. När det är 90% som är för och 10% som är... Nej, 90% som är emot tullar och 10% som är för. Och då får man ju den här felaktiga bilden. Nu kanske inte det kommer till i den här debatten, men jag vet. Ja, men som Paul Krugman får ju uppmärksamhet till exempel. Ja. Ja. Marknadsmisslyckande. Ja, lite marknadsmisslyckande. Framför så mycket utrymme. Vi behöver statliga regleringar som gör att även frimarknadsvännerna får komma till tals i sådana här frågor. Ja. Du ser att många ekonomer är mer liberalvänliga än vad generellt är. Alltså än vad vanliga medborgare. Ja, att vi har mer liberal ekonomi. Men hur ser det ut bland politiker? För ekonomerna har stort inflytande.
går världen mot en ekonomisk liberalisering, alltså just i nuläget? Mm. Ja. Enligt de måtten som Fraser-institutet och Heritage Foundation, de försöker mäta ekonomisk frihet, och USA verkar gå neråt, alltså just nu, och det gör många andra länder, men om man kikar på 20 år så har världen blivit mycket friare. Och även Sverige. Jag skulle kunna säga en annan sak. Det här är liksom vad mainstream-ekonomer tycker. Men de som främst försöker forska om hur ett fritt samhälle skulle fungera, det är ju typ liberaler och libertarianer. Så om man skulle egentligen kolla forskningen, så här, verkligen forskningen, alltså de flesta artiklar, så väl så tror jag att man skulle få en mer liberalt, så här, mer marknadsvänligt perspektiv. Men då skulle man också få perspektiv från uppenbara ideologer, så, eller ekonomer med tydlig bias. Det är lite problematiskt. Och om man men också motsatsen, de som forskar om så här, staten, det är ju så här, de försöker forska hur bra staten fungerar. Det är ofta de som tycker att staten borde göra någonting. Så man har ett ideologiskt problem där på båda sidor.